timmar emellan då. Du behöver inte ha fjärrkontrollen heller om man använder telefonen istället. Nej, men det drar ström sin heller. Fjärrkontrollen i telefon? Ja. I telefon eller in där? Ja, in här. Nu filmar jag. Är du beredd? Ja. Då kör vi igen. Tryckte de greppet på däckar då? Jag tycker det funkar bra. Ja, är du med nu då? Nu måste du hålla min fart. Nej. Jo. Nej. Kom igen.